Det betyder hej på isländska. Nej men vad var det jag tänkte på? Nu tänkte jag på någonting så glömde jag bort det. Fan! Ja men det där är det. Nej men gud vad töntigt. Åh! Det var så där töntigt. Ni vet när man gör något jättetöntigt så känner man det i sig. Man vill bara försvinna så här. Nej men jag kom på att varför är det alltid man själv som ringer på Skype? Ska vi skypa? Och det är skitjobbigt för att i till exempel för en vecka sedan eller någonting. Då tänkte jag, nej nu ska jag logga in så ska jag vänta tills någon ringer mig. Någon vill prata med mig. Jag satt där i typ en kvart och bara. Japp. Det är säkert alla som ringer samtidigt. Det är just därför Skype system rasar. För att det går som inte. William, vi vill ha dig i vår kropp. Nej. Skype time. Jag är som den här transsexuella på 90210 operation kliniken som bara we want you Dr. William och han bara nej, I got customers already, please just go, just leave. Keep your boobs out of my face. Det är lite så. I alla fall idag då jag skulle raka min lilla musche. Så kuttade jag mig. Det var sån här jävla engångsrakyvel och på något sätt jag kan inte hantera det så på något sätt liksom åkte den upp här på läppen och det bara började blöda där. Och det blödde och blödde hela eftermiddagen. Och jag har med mig dokumentation som visar att det var så jävla allvarligt som jag säger. Och det var det. Och så sen mitt när det blödde och jag hade ett sår där. Så kom mamma in och hon misstolkade fan hela situationen. Men vill jag bara gjort? Nej, jag skär mig bara på den här jävla engångsarkiven. Hä? Den går fan inte att hantera. Nej William, det där gjorde du med flit. Va? Nej. Du är deprimerad, eller hur? Nej. Sluta titta på mig sådär, mamma. Men sluta, mamma. Om jag skulle skära mig så skulle jag fan inte göra det på överläppen. Och du har ett stort jack där också. Nej, jag är väldigt tar om läpparna. Nej, du är deprimerad. Nej. Trasig, halv, kluven, avbruten. Jag kan fortsätta hela dagen, William. Delad. I alla fall, igår på skolan så såg jag en sjua med tröjan där det stod sex, drugs and rock'n'roll. Va fan? 13 unga fagra år och det ska stå sex och droger och rock'n'roll. Och jag förstår väl rock'n'rollen. Men det andra, va fan, det ska stå lek och Mariekex och Nalles blåa. När jag var 13, det enda jag snuskar jag hade upplevt det var så här när de tog av sig tröjan på gladiatorerna. Det var snusk. Det skriker som bara inte ut Erik från 7D. Det är lite mer gangsterjocke. Sex, drugs and rock'n'roll, baby! Ladda gummit, Alvedonen och Rocky soundtracket, fan kommer jag! Lite så. Och på tal om sjuan, det är en tjej där som varje gång jag går förbi henne så brukar hon hånskratta och flina åt mig. Och det är lite möjligt för att bara för att jag går i nian är liksom en tuff gladiator. Men det är jag inte, utan bara för att hon går i sjuan kan det också skada liksom. Sen så en eftermiddag då satt jag själv och pluggade efter skolan. Hör vad smart jag är. Och då kom hon fram och hon bara säger värsta genuint bara jag skrattar inte åt dig eller vi skrattar inte åt dig. Och det var så himla ärligt och vackert och då existerade två sidor av mig. Tackar. Men... Tack, det känns bra. Nej, men det var snällt av dig att komma fram och se det här. Det var bra gjort. Det... Hey soul sister, you can call me. Jag beundrar det starkt. Bra. Du. Var det något mer eller? Hej då. Så svettigt. Jag och Tora har ju börjat träna. Om ni inte visste det. Det känns jävligt bra. Jag är så himla stolt. Jag känner bara. Se min bringa. Det är jag som har skapat det här. Tillsammans med mina träningsverktyg. Ska vi köra några träningsmetoder? Den här kallar jag vargen. Jag spårar bara ur när jag är ensam hemma. Det känns så jävla bra att bara få vara fri.
Hej med dig, eller som man säger på japanska. Ta-da!